Nu ska vi prata med Erik Hemmingsson igen. För... God, morgon, god, morgon. god morgon! Du har ju tidigare pratat om med det här med bantning, och övervikt och livsstilsförändring. Och jag ser att du har fått väldigt många frågor. Ja, jättemånga. In, så jag tänker att Vi börjar på en gång. Eh, Hej, skriver Jenny. Hur stor del av vår vikt kan vi egentligen påverka genom en sund livsstil? Bra fråga. Det är ju eh, ganska så individuellt. Eh, många personer kommer att ha Bättre förutsättningar att släppa en viss del av vikten om de skulle önska det. Andra kommer ha en vikt som, där kroppen protesterar mer. Och Innan man testar så är det väldigt svårt att veta. Eh, om man nu vill fokusera på vikten, jag förespråkar ju att man kanske inte håller på med det så mycket utan bara lägger om en livsstil och sen så vad som händer på vågen får vara så säga en bonus i så fall. Mm. Så att Det är upp till var och en att försöka själv, men gör det med sunda balanserade metoder. Och Hur menar du att man lägger om sin livsstil? Vilka punkter är det främst du främst säga på? nyckelfaktorn i det här är två stycken. Det är maten och stressen. Och De kombineras ju ofta. Så När vi är stressade så gör vi ju sämre beslut när det gäller maten. Så Lägg om det här med stressen. Ta en funderare kring stressen. och vad som stressar dig i livet just nu, mm. och hur du kan få mer luft i systemet. Mm. Och sen så Titta också på det här med maten, och skräpmaten, den här processade maten som triggar våra belöningssystem, som är väldigt vanebildande. Kanske får du i dig väldigt mycket slentrian ifrån sånt som inte är så nyttigt. För. Till exempel sent på kvällen, är en klassiker att man dras åt skafferiet mm. just då. Här är En befogad fråga. Varför är sån hets kring övervikt? Kan man inte bara få leva som man lär? Jättebra fråga. Alltså alla måste ju få leva precis som de själva vill oavsett vad vi väger. Och Varför ska vi fokusera så mycket på kroppen? Jag tyckte Det var kul att Ola Schenström var här tidigare idag och pratade just om det här. vi måste vara snälla med oss själva. Vi ska inte döma andra och vi ska inte döma oss själva, utan ha den här medkänslan till oss den själva. Så kan vi släppa den här hetsen. För det är som att Ju mer vi fokuserar på vikten, övervikt desto mer förstärker vi den. Så att Vi behöver komma ifrån det här vikt-tänket. Vikt, vikt mm. liksom vad behöver jag? Vad mår jag bra av? Det är dit vi måste komma. Jag hoppas att vi kommer dit. verkligen. Här är En annan som säger jag har en genetisk läggning för att gå upp i vikt. Hur ska jag förhålla mig till det? Är det ens värt att försöka gå ner i vikt? Och hur gör jag då? Och jag har, eh, och jag har mina egna gener emot mig. Ja, alltså de flesta som, de, de som lätt lägger på sig vikt... De, eh, över tid så blir de ofta överviktiga. Och Det är ju vanligtvis från tidigt i livet. Men det kan komma senare i livet också, till exempel om man går igenom stressiga perioder. Så att sådana som har lätt att gå upp i vikt, jag skulle också vilja uppmuntra dem att försöka leva sunt för kroppen kommer ändå att protestera mot en viktnedgång. Möjligtvis att man kan få en liten viktnedgång som man kan bibehålla, det är värt jättemycket, inte minst hälsomässigt. Men annars, bara försök att leva så sunt du kan med de här sakerna som vi diskuterade alldeles nyss. Mm. Och inte minst motionen också, för den är en jätteviktig aspekt när det gäller vår hälsa och vårt välmående. Mm. Och så sömnen också naturligtvis och den här balansen. Ja. Eh, Johanna skriver... Hon lite inne på det här med, eh, med viktninggången. Om man behöver tappa lite vikt, då, hur ska man göra för att kroppen ska klara att hålla det? Vet eh, man... Vet hur man... Nu ska vi se, Vet <laughs> hur man ska göra med svält och så vidare. Men hur ska man göra? Då? Kan du ge några fler konkreta tips? Där till Johanna? Alltså just Om man ska bibehålla en viktminskning, vilket är väldigt svårt då ska man ju vara inställd på att det kommer att kosta så rejält när det gäller livsstilsförändringar. Att då du ju, vi vet till exempel att motionsnivåerna måste vara väldigt höga upp till en timme eller mer om dagen. måste vara väldigt noggrann och fokuserad på vad du äter. Att du håller en väldigt låg, ett lågt energiintag med bra mat, näringsrik mat. De här stress-sömnaspekterna måste man också jobba väldigt hårt med. Och Kanske kan man inte bibehålla hela viktminskningen, om, nu, om det, det som är målet så att säga. men man kanske kan behålla en liten del av den viktminskningen i så fall. Så att Det gäller att hitta en balans. Här. Men vi ska komma ihåg att, att väga mindre på sikt det är ju någonting som, som inte har så himla bra förutsättningar men det är upp till individen att testa naturligtvis, om man känner sig starkt motiverad. Mm. Sara skriver att det finns ju otroligt många hälsofördelar med att gå från övervikt till till idealvikt, det vill säga BMI runt 25. Hur tänker du kring det? Borde de personerna inte försöka gå ner i vikt för att öka förutsättningarna för ett längre och friskare liv? Jättebra fråga. för att det här med övervikt övervikt, och epidemin av övervikt, så Vi har ju drygt 50 övervikt idag bland Sveriges vuxna befolkning. och Det är ju en folkhälsokatastrof. Mm. Så att, Det är klart att individer har ett stort ansvar för hälsan. och Vi kan inte bara göra oss till offer. i den här diskussionen. Men eftersom viktminskning ändå är så pass svårt att bibehålla så måste ju, det är mycket smartare tycker jag, att fokusera på sånt som verkligen ger goda hälsoeffekter. Alltså det är ju livsstilen, stressen Uh, utbildningsnivå och sånt där som är skyddande på mer, i ett globalt perspektiv. Men sen när det gäller övervikt och hälsa det är ju mer av ett samhällsproblem som vi har valt att lämpa över på individer och skuldbelagt och stigmatiserat individer. Men alltså det har ju att göra med hur vårt samhälle är konstruerat. Det är det som driver övervikt på en lite större nivå. Mm. På vilket sätt menar du att samhället driver på övervikten? Till exempel det här med den här invasionen av ultraprocessad skräpmat som vi har sett i Sverige. Alltså, när jag var liten så delade vi upp läsken med tumstock, eh, med mm. jag och mina syskon. Samma sak med Konsums eh, vanilglass och så vidare. Mm. Eh, läsken idag... Jag menar, på bio så hade vi förr i tiden en liten nickel sån här tablett på sig eller någonting. Och idag har vi godishinkar. Så att Det är de här väldigt stora förändringarna som har skett i, i kaloritet mat, processad mat. Vad är processad mat? Ja, det är ju sånt som man kan säga att om du drar upp en morot ur jorden så den är den totalt oprocessad. Det är en naturlig ingrediens. Men så fort man börjar så att säga, Manipulerar den här... Om du tänker på en fritt till exempel. Det ska ju vara potatis, men den har ju friterats och behandlats på olika sätt till exempel genom stark upphättning Man har tillsatt socker, fett och salt som gör den aptitlig för oss. Så Det är liksom mat som på sätt och vis inte har blivit mat längre. Mm. Johanna skriver, vad är de bästa råden du skulle ge för att nå en långsiktig viktminskning? Ska man använda sig av någon av metoderna som 5.2, GI eller någon av de andra? Vad ska man göra? Och sen så frustrerad gubbe efter det. Vad ska man göra? Jag inse att det inte är något fel på ens kropp för att man enkelt går upp i vikt och inte straffa kroppen, utan försöka vara snäll med kroppen. Döm inte sig själv, och försöka att ändå i kroppen trots att den inte ser ut som dagens skönhetsideal. Och sen så de här Vanorna som ändå kan bibehållas under lång lång tid. Inte hålla på och joja så mycket upp och ner i beteende, utan skaffa en stabilitet när det gäller maten, motionen, stressen, sömnen och så vidare. Det, och sen så Var beredd på att jobba hårt, i så fall om man verkligen vill bibehålla en viktminskning. Men med tanke på att det är ändå en ganska tuff uppgift. Det är därför jag fokuserar på att försöka hålla vikten någorlunda stabil. eller rättare sagt Sätt livsstilen i första rummet, och sen så får du se vad som händer med vikten. Och, och Kanske får du en bonus, där, kanske inte. Men då behöver inte det vara det viktiga. Längre. Mm. Men är det, så att, det låter lite som att receptet kan vara att inte gå upp från första början. Ja. Är det så? Absolut. Det är som en serie dominobrickor som brukar falla på varandra. Så att ju mer vi kan förebygga den här ursprungliga rubbningen att, att barn, till exempel, och unga barn, att de går upp i vikt... Det är där vi måste ha mobiliserade resurser i samhället. Vi ska vara glada för i Sverige att vi har ett utbyggt föräldraförsäkringssystem. Till exempel. för de nordiska länderna har vi mycket mindre övervikt jämfört med USA och Storbritannien. Där där ja, föräldrarna får kanske några veckor eller någon månad med barnen. Och sen mm. Så är det in i den snurren. Så snurren. att satsa mycket på barn och familjer i utsatta områden. är en viktig strategi här. Och som vuxen, då naturligtvis att se till att inte börja gå upp i vikt. Eh, så har du väldigt mycket bättre förutsättningar på sikt. Mm. Även om man då kan arbetas emot då av sin egen kropp? Ja, för kroppen vill ju ändå... Speciellt om vi är stressade. Alltså det spelar ingen roll om vi är stressade för att din mejl plingar till eller om du blir jagad av ett lejon på savannen. Det är samma respons i kroppen. Mm. Så att vi måste ändå se till att kroppen inte behöver den här extra vikten som den annars lätt lägger på sig. För att när vi stressar så här så, så är det en av sakerna som kroppen kan göra. Den kan så att säga, reglera upp den mängd energi som den har för det ger oss överlevnadsfördelar. Mm. Hur förhåller du dig själv till allt det här vad i skönhetsideal heter? Ja, verkligen försöka släppa på det så mycket som möjligt och se till att jag trivs i min egen kropp, vilket jag gör. Ja. Eh, och eh, jag har också ganska lätt för att gå upp i vikt, men, men har liksom, jag håller inte på och bantar, jag räknar inte kalorier. Jag försöker, eh, och framförallt så håller jag inte på att döma mig själv för hur jag ser ut, utan accepterar att så här ser jag ut. Mm. Jag kan inte se ut som eh, de här modellerna i våra modemagasin och så vidare. Eh, men det, det är inga problem alls, utan jag trivs i den här kroppen. Jag har en stark och hälsosam kropp. Tack, Erik, för alla frågor, eller svar snarare på frågorna som ni där hemma mejlat in. Och finns det frågor kvar att fråga så får du gärna ställa dem på vår Facebook-sida. Facebooksida. Nu är det dags att chatta, så vi är iväg till Facebook med dig. Ja. Tack snälla.